ska vi se då. Här gången går den bättre. Det är Björk som tar hand om den. Ingen Lars Björk. Det var han som tuvar på dem. Jag fick en sån för det borde väl få tjuta på den kanske. Ja, samma. Han är i alla fall i ledningen nu där framme i ledningen Björk. Ett Magnusson då från Lycksele. Björk sitter ut och då är det Magnusson från Lycksele, Mika som tar hand om ledningen. Och han har med 3 poäng efter första. Mikael Gantzog och Lilla Bygdlöf ska på fjärde av 9-8. Och det är Ingo Karlsson. På femte platsen har vi 9-42. Det är Nils Grupp och 16-5. Det är Nils Grupp som har första placeringen på en fjärde plats. Mikael Magnusson Lycksele fortfarande i ledningen. Där bilen, den var till motorrad på i år. När André Magnusson körde den där. Och då har vi ju stoppat in i motorn. Mikael Magnusson då fortfarande i ledningen med Volvo-toppen. Var det Lars Björk Peppnuna? Han har på hjälp till Norrkör. Magnusson släpper till. Björken jobbar kolossalt där bakom. Härlig fight om morgon där på gubbarna. Mikael Magnusson Lycksele fortfarande i täten. Det är Mikael Gantzog, 4 Peter Krut och 5 905. Det gör det 5, det gör det 5.